Här har vi en Månadsbergs hiss på Primusgatan 62, Lilla Hisingen. Epic. Försöka med 64 då. Den var ju fina. Vi börjar med att åka lite K-våningen. Primusgatan 62. Prover den mitt emot sen röda kod. Jag provar den på 64, på där vill jag in och åka också. Men sluta jag porträttbild på att där. Så kör han noll eller? För nu tar mitt batteri slut. Vad är finare än Håkan som har... Lite dunkljud när han startar. Powered by Kone Ekovisk. Konstig placering på knappen, jag brukar sitta där annars. There it goes and that's it.